Det är en riktig touchdown. Det är rätt touchdown där han kommer på. Men i amerikansk fotboll behöver du bara stå i sidan. Men han drar någon så här, någon sån ribba typ. Ja, precis. Och sen den är ut en touchdown. Eller en try hit. Du sparkar bollen emellan de här. Och sen så, ja, så har du två extra poäng. Så att du kan en alltså, man lyckas få upp det så, då är det ganska kort avstånd. Alltså, om du... Om det här är try-linjen då, och bollen går ut här, då får du sparka härifrån. Alltså, var du i linjen liksom, härifrån. Måste den ligga på duken, eller kan man... Ja, den är på marken, den är på marken. Det finns så här små kunder man har. Men typ, i amerikansk fotboll, då finns det en punkt, alltså som en svart punkt. Det är ju hur lätt som helst. Tänk dig liksom att du kör längst ut vid liksom sidlinjen och måste sätta bollen där. Det är ju skitsvårt. Alltså, det bästa man kan göra är egentligen att springa mellan stolparna och lägga den. För då får kicken liksom rakt. Men är det inte avslut sparken en gång? Det är skitsvårt. För det känns som att den bara såhär... Ja, det beror på hur man träffar den. Alltså en perfekt rugbyboll. Alltså om du träffar den perfekt så spinner den i luften. Så här. Den går liksom lite snett så. Helt sjukt. Alltså, jag kommer ihåg när jag spelade i USA, då hade vi så här trerör. Du vet sådana man har elektriker av. Fast tjockare. Som de drar sladdar i. Så att varje gång det blåste liksom, så gick den så här. Oj! Och vi hade någon man så jävla sjuk. Han så här, han typ kollade på hur det blåste liksom, så att den gungade i viss takt. Och så tänkte han i huvudet och bara... Han satt i varje så. Normalan kan vinden. Det är helt sjukt.